Joakim Dverby är väl den i landslaget som har den mest annorlunda bakgrunden, skulle jag säga. Han kom ju fram väldigt, väldigt sent som aktiv. Men han har en otrolig inställning och en slitvarg utan dess like och har ju steg för steg hängt kvar och tagit sig högre och högre upp till att bli en av de mest etablerade i landslaget, en av våra absolut bästa. Att få vara med i OS är ju helt klart den största drömmen. Och på något sätt blir det ett kvitto på vad du har gjort. Då är du liksom erkänt väldigt duktig. Och jag har liksom inte det än i min karriär. Att jag fastnade för judo tror jag var kampmomentet ändå. Det är ju roligt att mäta sin styrka mot någon annan. Det finns alltid någonting att bli bättre på. Du blir aldrig fullärd i judo. Du kan alltid bli bättre på något, bli starkare i något. Judo är ju mitt liv. Det har gett mig väldigt mycket faktiskt. Jag tror att man blir mer ödmjuk när man håller på med judo. Jag har sett så mycket av världen så att jag förstår att det finns olikheter i hur vi lever och sådär. Och det är också tacksam för. Joakims största styrkor är utan tvekan hans fysik. Han är otroligt vältränad, stark, uthållig och är ganska komplett på det området. Tyvärr har det också blivit ett dilemma för honom då han har varit väldigt fysisk i sin judo under ganska många år. Så har det gjort att han har dragit på sig lite skador under den senare delen av karriären, vilket har satt lite stopp i för honom. När jag visste att jag inte skulle komma med i Rio på OS, då, ja, det var jobbig tid faktiskt. Till en början så såg det ju väldigt bra ut för mig. Och sen så jag skadade mig. Dels fick jag en skada i armbågen och sen senare fick jag en diskbrock i nacken. Det var jobbigt för det kändes som att man inte riktigt kunde fightas på samma villkor riktigt. För att jag alltid gick skadad och sen så jag kunde liksom inte försvara min plats riktigt, kändes det som. Och då kände jag att om jag ska fortsätta och tycka att det är kul så kommer jag inte att orka och banta hela tiden. Jag tog beslutet att gå upp till 100 från 90. Och jag visste att rent styrkemässigt så var det väl ganska okej liksom. Jag behövde inte bli jättemycket starkare för att gå upp och sådär. Jag tror att motivationen kommer med en stark kropp på något sätt. Det mentala judo tror jag är väldigt viktigt. Jag försöker ju ändå att vänja mig med tanken på att jag ska stå på pallen. Jag tänker bara som, vi hade ju en kille, Marcus Nyman, som vann EM-guld. Och det var efter en lång torka i mästerskap och sådär. Och EM-guld, ingen här har någonsin vunnit EM-guld. Nej, jag tror att det startade väldigt mycket. Dels också i allas huvud som håller på med judo, men också runt om. Att ja, det är värt att satsa på judo för att Sverige är bra och kan bli bättre. Men det var liksom som att vakna upp att det går för oss också. Att ta guld i OS är ju, det är ju något som är väldigt svårt. Men det är ju inte egentligen svårare än vad en vanlig tävling är. Du ska ändå slå igenom samma mängd matcher. Det enda som är skillnaden är att alla kommer att vara verkligen topp tränare. Men det kommer ju också vara. Tycker jag ändå att det är roligt när folk förväntar sig saker. Då blir man nästan lite trött på när någon säger bara, ah, men han har ju vunnit VM. Så här, ja, men det ska inte spela någon roll liksom. Det, han ska gå och slå ändå. Inför OS i Tokyo så har Joakim ganska stora chanser, skulle jag säga, att ta sig dit och även där prestera bra. När han är i gott slag kan han mycket väl vinna mot alla och kliva upp på pallen. Får han vara hel och skadefri och kunna tävla och träna som planerat så är han helt klart att räkna med. Och få vinna en OS-medalj i Tokyo, wow alltså. Och få göra en sån grej och liksom
ändå på något sätt bevisa också att man kan komma från en liten klubb, man kan komma från ett litet land, men kan ändå göra stora saker. Det hade varit ett grymt kvitto alltså.